Många hästar som blivit uteslutna på grund av att de är halta och hästar som vägrar gå fram och de är rädda för transporten och allt vad det nu är. Så att får vi hoppas att detta går bra då. Ser du oss? Och att hon kommer ihåg programmet. Flyttar man lite till vänster så